fan har hänt? Du måste hjälpa mig! Har du varit någonstans? Den här hålan är ju din våta dröm. Karl och jag, vi har en liten historia ihop. Johanna, Thomas är förstörd. Alex, jag vill att du leder den här utredningen. Han ser skum ut. Och vad ska man alla sopsäckar till? Du ska inte gå och kära ner dig en sån som det blir aldrig bra. Vad fan gör du här? Vi har en plan och vi håller oss till den, okej? Okay?